Dort. Dort. Två. Kör. Invändigt nummer 1, Rexina Face. Utifrån kommer nummer 7, Our Angel UR. Mellan hästar också 3, Miracle Gift. En längre ut nummer 6, Canley. Galopper har vi haft för 5, Titanium PC och 10, Sun Perfect. In i den första kurvan så galopperar nummer 7, Our Angel UR. Då leder nummer 6, Canley. Närmast följd av 3, Miracle Gift, 1, Rexina Face. Sedan är det 8, Fidago UR som utvändigt av 4, OC Banker E. Första 500 meterna, en 15,5. 6, Can Lane, längden före 3, Miracle Gift och 1, Rexina Face, fjärde häst, 4, OC Banker E. 5-8, Fidago UR. Sedan också... Diskvalificerad nummer 9, Ferrari Maurits, Jenny Mauritsson. 1300 meter återstår med 6 Canlane före 1 Rexina Face, 3 Miracle Gift, först häst i andra spår nummer 4 OC Banker E. Följs i rygg av 8 Fidago UR. Invändigt där finns 2 Vileva Kjell och så avslutar nummer 11 Anna Ice. Kilometertid är 16,3. Nu bara sista varvet. Leder gör nummer 6 Canlane. Snett utvändigt finns 4 OC Banker E och i rygg på ledaren nummer 1 Rexina Face. Tredje par invändigt nummer 3 Miracle Gift har 8 Fidago UR på utsidan. Sedan nummer 2 Vileva Kjell och 11 Anna Ice. Ut på sista bort så långsidan med 6 Canlane. Längden före 1 Rexina Face, 4 OC Banker E. I rygg där 8 Fidago UR. Invändigt 3 Miracle Gift avslutar gör nummer 11 Nice som utvändigt har nummer 2 Vileva Kjell. Drygt 500 meter kvar, nummer 6 Canlane med 4 OC Banker E snett utvändigt. Som tredje häst nummer 8 Fidago UR. 6 Canlane rycker undan någon längd fram i ledningen före nummer 4 OC Banker E och 8 Fidago UR. När vi starkt kommer in på upploppet så har nummer 6 Canlane skaffat sig en klar ledning före nummer 4 OC Banker E. Nummer 6 Canlane i klar ledning är 150 meter från mål. Fram som andra häst nummer 3 Miracle Gift, men segern till nummer 6 Canlane.